men god jul på er och välkomna ska ni vara tillbaka till ett nytt avsnitt av Frolles draftkalender, a.k.a. julkalendern 2020. Nu har vi ju då passerat hälften och vi sammanslog poängen. Och det såg rätt bra ut igår. Sammanslog vi dem, det var Lucia igår. Och så jag tänkte så här: okej, kommer jag jinxa då helt enkelt det här med... Oj, kommer jag jinxa det här med Everton mot Chelsea då? I och med att jag spelar allt in någon dag före liksom. Jag sa bara, Everton löser 3 poäng mot Chelsea. Men det gjorde de! Och jag mår hur gött som helst av det. Vi har den här framför oss, vi ska dra en ny utmaning. Like så fortsätter rulla in såklart. Så fortsätt bara, tumma upp den här videon. Så jag rullar in bonuspoäng till tävlingen. Och kommentar! Jag har lite brist på frågor just nu. Jag måste steppa upp mitt frågegame. Men har du någonsin varit med i ett Lucia-tåg? Jag tänkte i och med att det ändå var Lucia igår. Och i så fall vill jag veta, vad var du utklädd till? Eller vad var du? Jag såg en rolig tweet om en snubbe som inte orkade argumentera med sin son. Så det blev en dinosaurie på ett Lucia-tåg. Vilket var lite kul. Men, vi ska dra en utmaning i alla fall. Vi får helt enkelt se vad vi landar i. Nu är det ju inte, jag känner ju, det blir ju färre och färre lappar här i liksom. Och det var länge sedan... Eller liksom länge sedan vi fick någon fördelaktig. Här har vi någonting. Länge sedan vi fick en fördelaktig utmaning. Utan det har varit rätt tuffa grejer. Och vi vänder på den trenden. Okej, okay, så vi har passerat Lucia nu. Vi har en free draft. Free på engelska. Men en free draft. I detta vi får alltså välja exakt vad vi vill. Förhoppningsvis så kan vi då lösa någon poäng här idag och se hur långt vi kan gå. Vinst verkar inte vara någonting som vi gillar onekligen. 4-3-3 till falls 9 är ju faktiskt en rätt kul formation. Även en vanlig platt 4-3-3. 3-5-2-an kan vara populär hos en del. Men... för övrigt, vad tycker ni? Skaplig mugg, va? Fylld med kaffe, även om det är långt ner i, va? Så finns det där i. Är det en 4-3-3 falsk nia? Det här är en formation som jag tycker är lite småmysig. Man får en CDM centralt och sen släpande forward istället. Vi har Messi direkt. Frågan är vi ska plocka honom. För jag ser inte någon annan som riktigt säger. Hasse är också ett fint kort, men Messi är ändå en bra start att få. Det jag vill ha är ju de här footfreeze-korten. Det hade varit jäkligt kul att kunna få plocka in någon och lira med. Vi har däremot en Jaziki, franska ligan. Vi har ingen ändå ifrån La Liga. Så då är ju frågan, Diego Jota där skulle faktiskt kunna funka som en just släpande forward som man mer kan rulla in bakåt till, sen gör det på överstegsfinten en lackroketa och lobbar den i bortre krysset liksom. Vi kör Diego där. Vänster ytter då. Vart landar vi här då? Acosta, Bongonda, okej. Okay. Calhanoglu är ju fin. Vi har ju fortfarande ingen länk ändå, så vi skulle ju faktiskt kunna droppa honom där. Ifall det är så att vi får en Lukaku eller en Mertens eller någonting, eller en Zlatan rent utav. Så vi kör Calhanoglu där, som ni vet också är en long time favorite för mig. Ox inte dum. McKennie länkar ju visserligen till Calhanoglu, men Ox är ju ändå grön länk till Jota och den är ju svår att se bakom. Så vi tar väl den där. Det är inte det roligaste kortet, det är det ju verkligen inte. Vänsterback då, för att kunna se om vi kan få ihop kemin med dem på något sätt. Vi har Robertson där. Alltså det kommer bli svårt känns det som att få in Calhanoglu där, ut till vänster, det tror jag. I och med att vi nu har en Robertson. Vi har en Alex Tejes också som ger gul länk. Men en Robertson ger ju faktiskt den gröna länken till också då. Om vi har en till exempel Mané eller någonting som skulle kunna steppa upp där uppe till yttern. Så har vi ju grön länk över hela, så vi kör den där. Nu har vi en Starkson och sen Mané där, pang bara. Kan bli bra. Vi kollar CM högerback först då, helt enkelt. För att se här, Verratti, Parejo, Pogba, Gündogan, David Silva. Då är frågan, ska vi gå vidare med BPL nu och Messi? Han blir ju väldigt isolerad i så fall. Eller ska vi försöka få till en hybrid? I så fall David Silva-grejen, då måste vi ha typ en... Alltså då är det ju en Semedo som känns aktuell liksom. Alternativt att vi då försöker gå på en rakt igenom PL istället. Och kan lira Messi som supersub. Pogba är ett bra mycket roligare val än en David Silva också. Även om han inte är helt dum, men det är två star... men vi kör ändå Pogba tror jag. Kolla nu när vi säkert drar en Semedo Barca här bara för det. Ja, men titta, det är en Semedo ifrån Wolves. Okej, okay. Så då är frågan, vill vi köra Arnold 87... Carvajal hade ju bara gett gul. Det hade ju för sig räckt. Och den hade gett, ja. En Semedo tycker jag där är väl det bästa.
en Semedo där som är då vass lirare, och vi kommer behöva byta ut Messi och han får ligga som supersub i så fall. Brozovic, Baumgartlinger, Casemiro, Witzel och Höjbjerg. Så det ju, finns egentligen bara ett alternativ här, och det är ju Höjbjerg som faktiskt är en decent CDM. Det är pacen möjligtvis då med bara 64 i pace, men ändå okej kort. Är mittbacka då? Då ska vi se. Så Kelly är ju det givna valet, och Parra är ju den bästa av dem, men Kelly är ju den på grund av Palace och länken. Och så ska vi se då, Skriniar, Piqué, Van Dijk där. Varane hade ju också varit ett dunderkort, och det hade faktiskt funkat om vi hade kört Carvajal. Så vi hade kunnat gå med en La Liga, och det hade faktiskt funkat med en hybrid där utifrån res. Men en Van Dijk är inte heller helt dumt, även om han inte är lika bra på årets spel som jag tycker han var förra året. Här dock har vi ingen alls. Okej. Har vi någon som kan länka? Rumänien, Argentina, då är det ju en av de här. Så då tar vi väl Moya så länge. Ifall det är så att vi landar på någon vänster på en La Liga-sida. Tveksamt. Men nu är det i alla fall jakten på yttrar. Det är det som det här blir. Vi har Romagnoli mittback. Vi har Cuadrado, Ribéry som länkar Pogba och Çanoglu. Men det är inte det roligaste kortet kanske. Romagnoli där. Kommer jag ha svårt att länka på någon vänster liksom. Men kan fortfarande såklart användas om det är så att... Ja, men jag tror vi tar Romagnoli. För ifall det är så att vi skulle kunna swappa liksom. Och vi får en högerback där istället för Semedo som är ruggig. Det kan ju faktiskt funka. Kan faktiskt funka. Okej. Gaspar Renato är ett fint kort. Lukaku där. Så Lukaku är ju inte dum. Vi har Gaspar Renato. Vi har fortfarande inga yttrar, de vi faktiskt är på jakt efter. Vi kommer ju inte spela Renato Sanchez. Så Romelu Lukaku, kanske. Vem vet, då har vi möjligheten i så fall. Ja, men vi har den möjligheten. Tveksamt att det kommer bli, men Carrasco, Angel Gulaxi, Mané där, så ja. Mané har vi fått, den är jätteviktig. Så det, ja, vi har ju visserligen då, om vi ville köra med Romagnoli, så har vi Bruno Perez där, men nej. Mané känns som nyckelkortet där. Bam, plus 9 i kemi. Den är uppe på alltså 89 i kemi nu. Och löser vi högerytten, ja, då har vi nästan safeat upp det totalt, va? Har vi en högerytter överhuvudtaget? Det har vi inte. Och vi har inte heller någon ifrån någon rolig liga. Högst rating på Toko Ekambi ifrån Lyon. Kom igen då. Mario Fernandes, Mertens. Oj, och Neymar. Ter Stegen också ett bra kort. Men Mertens, okej, okay, så Mertens är CF, länkar Pung bara, Çanoglu gul. Men det är fortfarande för, det är för långsökt, va. Neymar, vi har ingen brasselänk tyvärr på mitten heller. Jag tänkte ifall han hade kunnat spela off position och fått typ 6 i kemi. Men det är väl ändå den bästa supersubben. För Ter Stegen, tysk, ingen länk. Ah, jag tror det kommer landa i en Neymar där, även om Mertens såklart hade varit ett fint kort och det är ett roligt sånt rulebreaker-kort. Spinazzola, Gradel, Arambia, Soriano, Lukic, ingen av dem är aktuell. Vi har fortfarande ingen högerytter. Är det här sista? Nej, vi har två chanser kvar här på att få en, tre chanser kvar på att få någonting. Kom igen då, en högerytter, BPL, det behöver inte vara jättebra. CF, oh, Bernardo Silva där. Fast vi har dock, okej. Så vi har Joao Felix, länkar ju gul till Messi, men han länkar ju bort sig i övrigt, så det blir ju ingenting. Bernardo Silva får ju full kemi då. Zaha är ju ett ruggigt nice kort, och Podence skulle ju länka grön med... Frågan är, vill man hellre spela, han har 4-star, va? Vill man hellre spela Podence än Bernardo Silva och bara lira honom på fel sida? Det är ju nästan så. Och jag tror faktiskt jag kommer välja honom nu, för han länkar också grön, Wolves-länken. Han får grönt överallt typ. Bam. Och han spelar på 6 i kemi. Kan vi lösa då också en tränare som kan boosta en till? Då är han faktiskt riktigt fin att ha där. Det här är inte en så dum trio. De här får återförenas också, vilket är lite kul. Då ska vi se då. Kan vi utöka det? Ännu bättre kanske? Martinez, Kevin. Oh, vi har nitrateat Kimmich också. Och en parti. Men Kevin De Bruyne höjer upp mitten. Då får ju Ox flytta på sig. Och vi sänker med en där. Men det skulle jag inte säga gör något vidare. Så vi har alltså ett starkt mittfält nu med Pogba, Kevin De Bruyne och Höjbjerg. Och det ser riktigt decent ut. Sista mittfältaren. Nu ska vi se. Enzonsi, Ödegård, Matic, Sabitzer och Reynoso.
ingen som kommer spela, så vi går på rating. Och mittbackarna nu då? Kan vi byta ut då Palace-backen? Ska vi se då, vi har en mittback där, Palomino, ingen pace där. Vi har Hernandez som har sjuk pace ifrån Milan. Och då hade ju Çanoglu fått en länk där ändå, vet du. Men det hade ändå inte hjälpt tillräckligt. Okej, Luke Shaw. Men Hernandez, kan han spela ändå på något sätt då? Fransk. Det är Pogba får han då. Chilwell dock. Chilwell har 80 pace. Chilwell kan ju nästan spela mittback också. Eller? Hernandez är fin. Nej, men vi kör en Chilwell där. Vi hade Cuadrado som supersub, det förstår jag också. Men jag spelar ju hellre Chilwell än Kelly. Men får vi en Joe Gomez nu? Hade varit under. Van Aanholt, Liner, det får vi tyvärr inte. Okay. Vi har dock en Van Aanholt. Och det är en bättre vänsterback än en Robertson. Bam. Så 93 kemi. Vi har dock ett problem kvar. Och det är ett väldigt stort problem. Och det här kan avgöra lite hur det kommer gå i den här draften. Vi har alltså 0 i kemi just nu. Till vår... till vår målvakt. Det är, vi måste ha en BPL-målvakt nu. Alltså det spelar inte så mycket roll vem det är. Bara det är någon. Kom igen nu. Från man. Men. Kom igen nu. BPL. BPL. Yes. De Gea. Vi fick till och med en av de bättre. Vilket är väldigt, väldigt fint. Så De Gea där kan ju höja upp den här till 100 i kemi. Och den bör ändå vara uppe på 86, eller hur, och peta lite. I och med att vi ändå har en Neymar på bänken. Kanske till och med 87. Kanske att ta i något och säga det. Vi har faktiskt en riktigt... Ja, kolla, en 87-rata. Den bara boostade upp det. Vi har ju både Messi och Neymar på den här bänken. Som höjer upp den en hel del. Och gör den faktiskt riktigt fin. Alltså så här, och vi har också supersub som kan vara nyttiga att få in. Çanoglu kan kliva in centralt. Som någon typ av CM-roll ifall det är så att vi går till förlängning någon match. Och sen har vi de här två grabbarna som kan komma in i halvtid och verkligen stärka upp det. Jag tänker byta ut Jota kanske, som ändå dock har 86 i pace, plus då att han kör ett jägarkort på honom. Så han får alltså plus 8, plus 8 acceleration och maxfart. Den är inte dum alls. Den är verkligen inte dum. Det här ser inte helt tokigt ut. Jag tycker vi gör så att vi tar med oss den här fria draften och hoppar in i åttondelsfinal. Bernardo Silvas foot freeze och Rashford Auba. Och Son som ser... Det här är ett riktigt bra lag. Det var 26 i MS. Han heter Benfica. Hoppas inte en portugisisk motståndare. För då kan det bli törlig pengar. Så då kan det bli set gameplay. Du, vi åker. Vi behåller spelarna tycker jag på plan som vi har från början. Och så byter vi in dem allt eftersom beroende på det går. Han spelar bra här. Han håller den bra. Van Aanholt står pall. Vi lyfter över den till Poggi som förlänger den. Kolla här då. Nej, men inte nicken. Varför väljer han nicken? På den stock nu. Nu dock på dens. Pogba i mitten. Vi får dock stanna upp lite här. Hittar in den centralt nu. Där kommer nästa boll. Här dock. Jota. Let's go. 1-0 efter 8 minuter. Diego Jota eller Jota. Eller hur man uttalar det beroende på vilken kommentator vi lyssnar på när vi sitter i Viasat-studion och myser. Vi har 1-0 för Frålman. Oh no. Kontring direkt på... Oh nej, nej. Det är en reducering direkt på avspark. Utan där istället. Van Aanholt. Kolla Pogba. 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 Ja, men det är inte dumt ändå. Oh. Och där då. Let's go. 2-1 efter 18. Det är kyligt spel. Jag tycker vi får till bra dragningar. Det är Podence som vi faktiskt valde då framför. Kul att han får näta också. Oh no, oh no. Chilwell gick bort sig. Och vi ger ju Auba jätteytor här, va. Han väljer dock. Jag spelar rätt kyligt här ändå. Hittar in där Kevin De Bruyne. Ja, ara. Ja, ara. Sådär ja. Nej, det är offside. Ah, det är offside efter 34. Det kan inte ha varit mycket dock. Det kändes som att jag stod rätt. Jag var helt säker på att den skulle bli mål. Men tyvärr. Ah, jo då, han är först faktiskt. Han är faktiskt först på den. Mané. Kevin, i bort då. Alltså Kevin har ju inte riktigt den pacen. Så vi spelar in den där. Vi rullar ner den igen. Det borde gå till halvtid nu, va? Japp. Okej, så halvtid där. Och det känns ändå okej. Vi leder ju matchen. Jag tycker vi har de farliga lägena. Han skjuter också. Jag ser inte varför jag ska göra byten riktigt än.
Eller, ja, det kanske vi ska. Det kanske inte är dumt att riskera. Nej, jag kör in en Neymar i alla fall. Det är bra läge för motståndaren. Messi med och den försöker vi hitta. Nej! Åh, men det hade ju varit flax om man hade fått igenom den. Så är det ju. Får in den där, Pogba. Och så har vi Mané. Till Messi första, let's go! 3-1 efter 64 minuter. Messi Lito löser det. Och där har vi också en rage quit, yes! Så vi är vidare till kvartsfinal. Och här ställs vi mot Ronaldo Salah. Och sen, okej, har vi någonstans vi kan göra någonting? Ja, det är ett välbalanserat lag. Vi har ett bredare lag, så yttrarna, förmodligen kommer det bli liksom lite ytor på kanterna som vi kan jobba med. Och Semedo här blir direkt pressad av Ronaldo alltså, men löser ändå bra. Jota där nu. Och Kevin i samspel. Och Podens blir väldigt ren. Podens kan ju faktiskt chippa den i bortre. Kanske lite för kaxigt att chippa där. Men samtidigt så, varför inte liksom. Pogba i bortre. Nej. Nickar vi den. Jota till Van Dijk tydligen. Så sätter den där till Höjbjerg. Jota. Bortre. Let's go. Vi har 1-0 efter 10 minuter. Kolla det här då. Vad är det för boll? Jösses. Nej! Han passar! För att jag hade tryckt tidigare på pass, men sen är det ju... nu blir det istället friläge åt andra hållet. Det är helt sjukt ju. Det är snyggt. Det där är mycket, mycket snyggt. Och vi har kvittering efter 22 minuter från vår motståndare. Han tar sig igenom med Ronaldo Salah och gör det bra. Nej, vänta, Van Dijk, vad gör du? Visst, han gör det jättebra med motståndare och vrider och vänder. Men vad gör Van Dijk? Varför tar han inte bollen? Den rullar ju bara förbi honom. Det handlar inte om att det ska vara OP autoblockare. Det handlar om att där står jag ju i vägen och han tar inte bollen. Han kommer sticka. Nej, det är mål igen! Han har lekstuga med sin Salah mot mig just nu i den här kvartsfinalen. Mané, let's go! Reducering efter 38 minuter. Sadio Mané efter en superkontring. Här är det ju bra att ha Van Dijk alltså, som kan vinna. Är det dig? Vad är det där? Jinxens jinx! Skojar du med mig? Men han får ju inte... Alltså jag fattar att Ronaldo kan göra... Ronaldo, du kan ju få göra mål om du liksom kommer i fart och nickar en bit utifrån. Men du står ju på De Gea och De Gea hoppar ju inte. Det bjuds på 6 mål i första halvlek. Vi har kommit upp mot en riktigt duktig motståndare. Han är vass den här spelaren. Det är ingen snack om saken. Han har mer bollinnehav, han har mer av allt egentligen. Och vi krigar för att hålla oss kvar i den här matchen. Och gör egentligen vad vi kan. Vi ska absolut inte in med Robertson, utan vi ska in med Messi. Eller med Messi och Neymar. Men vi får försöka kämpa. Jag ska ge allt i den här, men det här är en jättetuff motståndare. Så åker vi ut här så gör vi det med heden i behåll. Men nej, vi ska försöka. Där då, Mané, frispelad, går han ut? Det gör han inte. Där dock, let's go! Reducering igen med Mané. Han spelar rätt offensivt, så han tappar ju backlinjen ibland. Och vi kan göra en reducering. Och så Messi första. Nej, stolp ut! Nu är det ju vi som ligger på för ett fjärde mål här faktiskt. Nu måste vi gå här va. Det finns inget annat. Messi till... Mané. Nej! Han petar i upp en fot. Eller autoblockar visserligen. Nej. Den här är ju först på i alla fall, det är skönt. Ägd. Nu då, Kevin, let's go! Vi är mål, vi kvitterar i 84. Det är så gött att se, vi bjuder ju upp till dans mot den här snubben. Och vi har tagit över egentligen hela andra halvlek. Mané. Mané, let's go! Boom! Alltså Frolle med en dunderfint tar sig igenom och vi har vänt runt den här matchen mot den här snubben. Vi leder med 5-4 i 89:e minuten. Nu gäller det att kunna försvara också Frolman sista minuten här. Försvara sista minuten nu. Nice. Vi vinner den här och vi går till semifinal. Vi vänder runt matchen.
det är lite applåd till mig själv ändå. Jag är jäkligt nöjd över det där. Salah och Auba. Salah är återkommande genom hela. Det här är ett lag utan full kemi. Men ändå decent och det är en semifinal så det kommer bli tufft. Kolla här. Let's go. Domaren! Domaren! Det måste ju vara straff! Jag sa let's go för jag tänkte det här blir ju straff. Han tacklar ju ner mig. Oh no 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 no. Ja, ah, det är fint. Åh, nu borde det vara mål. Nu då, bortre. Let's go! Den gången sköt vi bara med Jota. Vi har kvitterat efter 22 minuter. Jota första. Let's go! 2-1. Jag vet inte riktigt hur det är. Vi får till det läget. Men vi gör mål i alla fall. 2-1. Vi sätter hård press och så genom det så blir det ju mål. Det fint med vårt lag är ju att det blir bara bättre i halvlek. Det blir bara bättre i halvlek när vi får in Messi och Neymar liksom. Oh no! Jösses vad han gör bort mig med Neymar där. Nej. Åh, det är snyggt. Jag får ge han den. Han vrider runt med Neymar. Vi har alltså 2-2. Det känns inte alls bra. För det, jag tycker det är en match där vi egentligen, vi har det mesta. Och jag tycker det känns rätt tryggt. Och ändå så är det liksom 2-2. Det känns inte alls bra. Det kan jag välja att säga liksom. Så Messi nu. Där ja, nu då. Bortre, pang! Let's go! Så är jag! 88:e minuten, 3-2 till Frolman. Med Lionel Messi. Skönt att få lite flax där och få med sig den. Här ja, då. Och där är vi i final i den här footdraften. Nice! Skönt att få en free draft som faktiskt går bra. Nu har vi gjort det som krävs egentligen. Nu kan vi ju såklart dubbla poängen om att vinna draften. Men jag känner ändå att jag är nöjd här. Alltså så här, det här är en bra episod. Det är ett bra avsnitt. Det är bra poäng in i kalendern liksom. Så dags för final. Det ska bli spännande att se nu. Beast FC. Fembackslinje. Neymar, Mbappé, Salah. Det är ett ruggigt anfall. Inte så starkt mitt dock. Så kanske att vi kan hitta igenom det här. Få lite ytor på mitten och sen bygga spelet. Kolla här då. In i varenda man är. Det gör vi ju. Och vi skeppar in den där, för vi har ändå... Ja, tänkte att det kan ändå gå, va? Bra, shit. Okej. Men det är svårt att ta sig igenom fembackslinjen. Där då, Pogba, boom! Nej, Umtiti står där och blockar. Vinner vi den? Det gör vi. Pogba får tillbaka den. Pogba är bortre! Let's go! Vi har 1-0 efter 37 minuter. Han kommer vilja hitta vänsterfoten. Ja, vad tråkigt att han får en sån retur. Precis innan halvlek också så är det kvitterat. Oh no, Neymar fick en väldig yta. Du, hur kan vi inte? Oh my, oh. Jösses, det får jag ge honom att det var väldigt snyggt. Nu får du den tillbaka, ja. Ja då. Nej men inte ända dit bort. Han är ju jättenära man är. Ja, ah, det här är helt sjukt. Ja, ah, det är så tråkigt är det att han får in den där. Det är så tråkigt. Okej. Okay. Alltså det här är, det är så sjukt. Det är så sjukt. Men vad är det? Vad är, alltså, du fattar ju också att du inte är värd det där målet. Det är Messi. Åh, ja, då. Nu då, Pogba bortre. Han block. Nej, men jag fattar inte. Det är så tråkigt. Nu då. Nej. Nu då. Let's go. Det är för sent och han kommer ju bara rulla hem den. Vi bryter den direkt. Kom igen nu då, det är ju dock Mbappé, givetvis. Bryt den då, ra. Men ta bollen, det är sju. Kommer vi säkert inte ens få boards. För att paxen och rewardsen i draft är helt värdelösa. Det är så galet är det. Vad blir statistiken slut? Han har lägger mer skott, men jag tycker inte han förtjänar ingenstans att vinna den här matchen. Vi har sex skott, sex mål. Han hade tre skott, tre gick i mål. Den här borde vi ha vunnit. Den här borde vi ha vunnit 100%. Jag tycker verkligen det. Jag tycker vi förtjänade den vinsten också. Vi ska se vad vi får för belöningar. Vi har guldpaket, premium, jumbo och ett spelarpaket. De här känns som vi har fått några gånger nu, va? Guldpaket, premium. Kom igen, alltså får vi inte board som bonuspoäng, då vet jag inte vart jag ska ta vägen riktigt. Vi kommer inte ens få rare säkert här. Jo, det får vi i alla fall. Men rare, en board då? Nej. Det är det som är så sjukt. Vi får ett spelarval. Yay! Ta bort det här spelarvalet nu. Jag skiter fullständigt i om vi får ett spelarval. För vi kommer säga hej då till hela gänget här. Du,
Får vi inte, alltså får vi på riktigt inte en bor nu, så blir jag genuint jättebesviken. Då är det helt sjukt, vi måste få. Det här är helt sjukt. Team GG, tack för att ni har kollat. Jag vet inte vad jag ska göra för att ge er mer poäng. Det går inte att vinna draften för att det är BS i matchen. Då tänker man, okej, vi får decent packs. Vi får två packs. Vi måste få en border. Vi får ingen border. Vi landar på 3 poäng. Gött! Hörs imorgon bitti igen. 07:00. God jul.